Jo, men fråga dig så här. När började du hoppa? Jag började hoppa när jag var 9 år. Varför? Ja, det är, den frågan har jag ställt många gånger till mig själv faktiskt. Men jag vet inte, taskig uppväxt eller något, kan jag tänka mig. Då hoppar du av där den. Ja, jag hoppar av allting. Jag hoppar ju själv väldigt mycket. Ja, kanske inte lika högt, men jag hoppar nästan lika fort. Hur fort hoppar du? Ja, det är... Jag har aldrig tagit tid på det faktiskt, men det går väl ganska fort tror jag. Men du hoppar nog fortare, det kan jag tänka mig. Har ni med er egna ribbor till de här tävlingarna eller har... Nej, det brukar arrangörerna hålla med. Det är för mycket böcker omkring att bära på en ribba. Det ser inte så roligt ut. Så... Du har inget, det är inget som ni behöver med er själva utan kläderna då? Som... Ja, kläderna och skor. Aha. Bort till kameran och ställ dig. Jag tänkte så här. 2,42 är det högsta du har hoppat. Men vad är det lägsta du har hoppat? Det lägsta, det är... Ja, det är runt 1 meter kan jag tänka mig. 1 meter? Ja. Du har aldrig hoppat lägre? Nej. Alltså hur högt ribban ligger, det står alltid på skyltarna så här. Men hur brett är det mellan stolparna? Det är en svåra fråga, jag vet inte det. Hur brett har du hoppat? Ja, jag har hoppat bredare än högre i alla fall.